Jordens klimatförändringar har tidigare tagit tusentals år, men så är det inte längre. Medeltemperaturen ökar nu mycket snabbare än normalt. Orsaken till det är framförallt människans utsläpp av växthusgaser. Den snabba uppvärmningen får enorma följder för vår planet genom höjda havsnivåer, smältande glaciärer, extrema väder och skogsbränder. Många av våra viktiga arter, livsmiljöer och ekosystem hotas. Och det gäller även människan och våra livsvillkor. Vi bär alla ett ansvar. Elproduktionen står för en stor del av koldioxidutsläppen i världen. Men i Sverige ser det faktiskt annorlunda ut. Det ska vi berätta mer om.